Välkomna till onsdagens Champions League-magasin! Bengt Sonnert, Sargon Röja Vi kommer här direkt från en framgångsrik allsvensk stream Vi kör kört Allsvensk måndag här på, i stugan i samarbete med Unibet också Och där slaktade giganten sina spel Och då är vi peppade, så då kör vi, då kör vi Champions, onsdagsmagasinet här och Det har ju faktiskt hänt lite på på tisdagen, det kommer ju såna här coronabeskedet överallt och vi hade ju spel på Midtjylland plus 1 mot Ajax mm. och där kom Ajax-beskedet, det var ett gäng med spelare borta i Ajax. Så det, var, det spelet vart extremt bra timing på då. Så att, men det där vet man ju inte, det är ju bingo! Bi Corona-bingo! Vad, vad säger du då inför onsdagen här, Mr Röja? Jo då, ännu en fin Champions League-dag på onsdagen här. Och vi har gått igenom samtliga åtta och det är en fin feeling vi går in i de här matcherna, de här rekarna vi har. Jag tycker det känns intressant och även på onsdagen är det lite coronasituation som, som jag verkligen funderar på vad man kan göra åt det. Mm. Um, bra! Men jag tycker vi går igenom en match i taget helt enkelt. Eh, och eh, vi börjar med Zenit Sankt Petersburg mot Lazio. Ja. Yeah. Ja, den här Zenit Lazio. Eh, jag tror nästan, Bengan, vi snackar lite om den och jag tror att eh, du ska nog eh, jag har lite svårt. Jag vet att Zenit var inte bra borta mot Dortmund trots att det stod 0-0 efter 78 minuter. Eh, så, så hade de noll avslut på mål. De, de kom knappt till. Liksom. De, de hoppades på 0-0, helt enkelt. Så att, men nu är det skillnad också. Nu är det i Ryssland de spelar. Eh, och Lazio hade ju också bekymmer med, med corona förra veckan. Men eh, de verkar ha i princip lyckades, allt tillbaka. lyckades få en pinne och nu verkar spelarna vara tillbaka, så det känns som att det blir en ännu starkare trupp. Mm, mm. Och sett till de här oddsen så anser marknaden att det är en flipp ungefär. Va? Man får alltså nästan samma odds på ettan och tvåan. Mm. Så ska man välja sida här, då är det Lazio som gäller. Ja. Jag håller med om det, just nu är det 1,88, nollbollen här på Palacio. Jag väljer däremot att komma ner min egen nollboll och spela X och 1. Eh, X och 2, eh, förlåt. Och eh, då spelar man eh, ungefär 70 på tvåan 30 på krysset så får man eh, 1,91 istället, så man får tre punkter där, det är viktigt eh, i längden. Så att, ja, eh, ja, just, visst. Eh, ja, men jag, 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 jag gillar Lazio här, inget ingen stort spel, jag har väl inte... Känner väl inte en sån här monsters-feeling. men jag tycker att det är konstigt hålls på det jag, tycker, jag tror att, tycker att Lazio är klart bättre i laget och... Eh, med att, med, med truppen tillbaka, alltså. då ska ja. de eh, vara lite klarare favoriter, det är min, det är min take på det. just. Eh, och... Eh, jag tycker vi bara hoppar vidare där egentligen till, till nästa match för att det, det, vi gör det snabbt där. Det är ingen jätteidé där, Lassio, tycker jag inte liksom, men, men jag gillar den sidan och så får vi spekulera lite mer i veckan här. Jag kan ju nämna det också att vi kommer att köra, imorgon kommer vi att köra en superstream på twitch.tv slash the vi cabin där vi följer Champions League Champions um, liv helt enkelt, vi för Champions League, tisdagsmatcherna och snä, även snackar om onsdagsmatcherna och följer valvaka, Trump, Biden, alla möjliga. Mm. Glenn Hysén ska vara med, Martin Kniv ska vara med och uh, det blir grymt, så att... Det um, <laughs> blir helt magiskt, helt <laughs> magisk ska vara med! Ja, våran valexpert! Ja, precis, så att... Uh, det blir skitkul! Uh, och så att då följer vi upp våra, våra spelidéer och skriker ut vår ilska när vi bränner våra spel i 90 plus 5. Vi går in på Istanbul mot Manchester United. Ja, 18.55, den andra tidiga matchen på onsdag. Istanbul-Bashakir mot Man United. Detta Man United... Alltså här, här är det bara att klippa turkarna direkt. Va? Hemmaplan, enormt lågt odds på United. och Vi vet att de kan växla upp. De gjorde det mot Salzburg, mot ett bra lag då och, och lyckas, lyckas någonstans vinna med 5-0, för att reaktionen på det skulle bli en mycket destruktiv match hemma mot Arsenal som de dessutom förlorar med 1-0. Och, och, och det måste ju är man united fans så kan man ju inte må bra nu. Alltså de, jag tycker att Det går definitivt inte att spela United i sådana här odds. Det är nästan patetiskt att de ska stå igenom 44 och vinna den här matchen. Eh, turkarna är, har inte så jättemycket erfarenhet av det här europeiska fotbollen, men det är ändå ett tillräckligt bra lag för att kunna hota och göra en bra match mot United. Mm. Och här finns det alla möjligheter att göra, ta vilka risker man vill. Eh, Vi det går är att spela... Vi har ju sågat de här lite, de här turkarna innan, men, men om man ska se rent, rent vad heter det, krast på det, så har de ju faktiskt gjort eh, ganska bra insatser här i början utav säsongen, eller Champions League, de här två första matcherna har de gjort ganska bra, de var ju faktiskt jämna med PSG i princip, det var plus två där och släpper de in två mål men det var ändå så här. de gjorde ganska bra insats och här får vi, just att vi får upp mot alltså 3,10, 3,11 får man om man spelar, 35 kronor på krysset och 35 procent på krysset och 65 på, på, på Tvärtom! 35% på ettan, 65% på krysset. Ja, jag tycker det är ett jättemysigt spel. Alltså, 3.10, kliva, kliva in, Kliva in med det, mm. med det, med det spelet från start 0-0 och skop. Jag ser inte att United är ett lag som klarar att föra matcher och... Nej, alltså, de, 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 är, de är alltså nu, liksom, riktigt dåliga De har dåliga tufft alltså. spelschema som tusan. De var ju fruktansvärt bleka mot Arsenal nu i helgen. Och sen har de ju blandat. De har ju gjort det i de matcherna, den enda gången de har egentligen imponerat totalt sett, det är ju den här 5-0 matchen mot Salzburg. Mm. Vi hade dem ju för två veckor sedan i Champions League, Bengan, kom du ihåg det första mötet mot Paris där? Då hade vi plus ett på United. Mm och tog det. Och, och, och de vann dessutom. Men, men, men här, pratar vi, här står de i minus 1-44 alltså, Vill man inte spela plus 05 kan man spela plus 1-25 också. Mm. alltså Då ska ju United vinna med fler bollar borta mm. i Turkiet. Det är ju, de, de har ju inte vunnit en match egentligen, <laughs> mer än med uddamålet. Förutom mot Salzburg. Och ja, så att, så att eh, turkarna spelar Le Leipzig vann de med 5 0 mot precis. De här ja, ja, Red bull ja, blandar man ihop ibland på, på ja, liksom. Red, bull, Red Bull, Red Bull, liksom. Ja, ja, Red Bull menar det jag. Det finns ja, ett Red gäng bull. med Red Bull-lag. Liksom. Red Bull ja. New York och... Ja, precis. Ja, nej ja. I men det känns också fint, så det tar vi. Taget och taget. Och sen så har vi... 21, första matchen i 21-rundan är ju Barcelona mot Kiev. Där Kiev har fått nio spelare precis nyss, alltså ute, covid-19. Tre spelare borta innan det, så tolv spelare är borta i Kiev. Men alltså, är det inte... Jag funderar så här. Du, du, du... Vi pratar Champions League nu. Mm. En, en, en gruppmatch. Alltså, vad innebär det här? Alltså, Barcelona, vilken inställning går de in med i 90 minuter nu? Alltså, hur tänker du kring det? Nej, jag tycker sådana här faktorer är så oerhört svåra. Vem vet vad liksom Kiev har på bänken? Det, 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 det är ju liksom... Det är väldigt svårt att veta, för mig är det här liksom ett pass att spela men det men, klart, men det kliar ju att och, och tänka liksom att, att de bara ska köra över nu, Barca. De får en skön match och kliva in och vinna med 5-0. Men det här, det här Barcelona har ju inte varit det, här, det här laget som vi har sett heller, de har ju varit... De, var ju, de gjorde faktiskt en helt okej match mot Juve, men... Jag vet inte. Jag, jag, jag spontant så känner jag att jag vill inte. Jag gillar inte att röra såna grejer, för man vet inte. Man vet inte vad Kiev kommer med och man vet inte inställningen liksom, hos Barca heller. när de. När de att vi kan vi låg tempo och Kiev kan kriga. Jag vet inte jag, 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 alltså, jag gillar. Alltså, inte den osäkerheten. Om man ser till att en hel Vad är borta då. Ja men det är klart att när, när nyheterna kommer, det här är ju liksom det här är ju liksom det, det som Betty kan handla om ibland, liksom att är man snabb när nyheterna kommer, schmack, då kan du gå in. Det var ju var minus två och en halv över två gånger pengarna innan dess. Då får man ju liksom eh, ett bättre läge nu, nu, nu. är det liksom minus två och en halv om vi går ner på på asian här. Eh, 1,73 liksom så det, det har ju sjunkit en hel del, men kan fortfarande vara bra, absolut. Mm. Ja, jag, jag ska också vara försiktig, men men jag kommer att följa upp oddsen här lite grann och, och jag undrar kan det bli 6-0 till exempel? Kör de på i 90 minuter? Messi gör tre och turas om lite. Grisman får göra mm. två och mm. det är det som är min fråga. Alltså, eller bör... Men bascha är väl vana för att köra på? Va? De visar väl ingen sån där? Ja, det känns de som kör att det väl... borde vara. Det borde vara en fin match för dem och ladda ur lite frustrationer <laughs> så att ja. Absolut. Men Nej, jag, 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 jag tycker att man, man... Är man så här osäker så, så känns det helt okej att passa bara liksom. Tänk, mm. om man vill kasta med och få 9% renta. ränta. Jag hade inte vågat det heller. Jag, jag, jag passar bara. Jaha, du hade inte vågat det heller. Det tycker jag är ju magiskt spel. <laughs> 1 1109. Ja, ja, det är ju lite för högt alltså. Ja, in med hus hem. Nej, absolut inte. Det var riktigt sjukt. 9% ränta, det får man inte idag. Det är ju knappt en två procent man får ut i. <laughs> det, där, det där är så här, En klassisk odds som man, man jag ofta brukar avråda eh, att man ska göra. Men det är klart att... Eh, det är klart att det, det är inte dåligt om man får det... Om det, om det är bättre odds än vad, ah, vad ja... Det, men man kan ju, man kan ju se det så här va? Bättre sannolikhet än vad oddsen är. Man, man behöver ju inte gå, man ju inte sätta hus och hem, men man kan tänka man kan... Man kan ju ta en gratis lunch imorgon, alltså lägga en lax liksom för 90 spänn. Det är väl okej? Okay, alltså äta nej, gratis? Nej, det är det. är faktiskt ganska. Det är lite för lågt odds också, också på alla sätt, så det här är ingenting jag skulle röra. Nej, jag Men... håller inte med. Jag håller inte med alltså, för lågt odds. Jag tycker att det ska vara 104, 103 kanske. Ja, vi, glöm vi glömmer. den glömmer matchen och går vidare tror jag. Eh, mm. Vi går till klubbrygge mot mot eh, Dortmund. Oj, här kommer ett intressant spel. Alltså, här måste jag säga... Alltså, det är bara omumseis mumsa eh, här. här. Alltså, detta klubbrygge står på fyra pinnar efter två omgångar. Eh, borde kanske haft sex pinnar, men eh, lyckades inte avgöra mot Lazio. De var tunga sista kvarten, Club alltså, eh, Och Nu har de Dortmund på hemmaplan, och jag tycker liksom... Dortmund de är, de är definitivt ett bra lag som, som alltså tutar och kör. Men, men emellanåt så gör de bottennapp mot ganska mediokra lag. Det har vi sett till exempel i Bundesliga. Mm. Uh, och uh, här får man dessutom plus 1 till 1,78. Jag tycker som hemmalag här att Dortmund... För det första Dortmund är ett lag som också släpper in en hel del och Brygge har sig vara... De har en skön offensiv har de. Så för mig finns det inget annat än plus ett här alltså. Mm. Det, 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 jag, tror att jag, jag tror att man kan skopa det här spelet också. Ja, och... Alltså, äh, det, det, det är det push om sämst då? Jag, jag, jag väljer som vanligt att ta den lite tuffare. Vi, vi, det är, ibland så är det bra att ta asiatiska handikappet men... Men ja, jag gillar det här, eh, att spela både ett och kryss eh, på den här marknaden. Högre återbetalning på 1 2 här får man 2.36 eh, på plus en halv, det, det kniper jag. Men man kan spela även 1.78 också, ett bra odds, så att eh, någon utav dem eh, kniper vi. Mm. Um, Sevilla Krasnodar. Sevilla, Krasnodar, oj oj oj. Det här, det här, man. här det här, här är min bomb, här är min mm. bomb som man, här kan du, här kan vi, det kan du lägga dina pengar, som du skulle mm. ha lagt på Barcelona där. De kan du lägga på Sevilla till 1-27. <laughs> jag tror att Sevilla vinner matchen, och jag tror att de vinner med två bo bollar, så jag väljer istället Sevilla minus 1-75 till 1-96. Jag var jätteimponerad av hur de spelar mot ren. nu möter de ett mycket sämre lag än Rennes. De kommer vinna den här matchen med två bollar, punkt. Men du, eh, det har kommit... De, de öppnade ju säsongen strålande. Mm. Men sen, eh, det har kommit en liten reaktion nu, va? De, de la mot nåt... Eh, ska jag se här mm. nu. Ja, de har lagt två la ligamatcher, liga-matcher i... Tre liga-matcher i sträck har de lagt med mm. ja, framförallt det var det väl det den här matchen. Om man kan säga någon alltså. match som var katastrof då, eller som var dåligt, det var... Det var de, de har alltså. Det var, det, var väl en se, det var väl egentligen den här matchen då senast, men, men... Sen är det lite orättvisa mot Eibar, där skulle de inte, kanske förlorat liksom, men... Sen har de faktiskt gjort två riktigt bra matcher i Champions, så det är ju... Det är klart att det är jobbigt att dubbeljobba, det var ju det som var lite våran analys senast mot Rennes. där, att det ska vara jobbat att dubbeljobba, att de har varit lite trötta, och det... det finns det absolut, men jag tror bara att de möter ett för dåligt lag. Men det jag är, tror är lite att det är så stor på, vi, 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 vi har sett de här krasson där, det är... Det, det är. Ah, jag håller. Det är med, inget asså, bra fotbollslag. Bara. Det, nej, nej. Det, kän det känns liksom um, som det, att det är. Det är så att det, här, det kan bli en, en sån här ketchup effekt nu mm. efter en del mållösa matcher och, och inga poäng på ett tag. Uh, jag tycker ändå att matchen hemma mot uh, Ren som vi hade plus ett då på den vi, mm. vi. klarar ju push med blotta förskräckelsen. Det tänkte jag säga. Mm. Uh, de slaktar ju mm. den kändes det som. Ja, alltså precis precis och. Eh, det var ju även den match mot Chelsea så var det ju. Det var ju öppen gata för Chelsea. Jag tror det blir jättetufft för för för, för Krasnodar att göra någonting här. Sen är det ju alltid tufft att vinna med två bollar, så är det ju liksom och en för tre med tre vinst. Men jag tycker det är en perfekt match för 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 Sevilla köra över. De behöver de här tre poängen också. Mm. Eh, även om de vann det den, så så, så det är det viktigt att vara uppe på sju poäng med Chelsea. Så... Um, nej, den här känns faktiskt... Känns det är stor. bara att trycka in på Sevilla, jag håller med. Det blir 3-4-0 det här. Mm. Uh, Sen har vi ytterligare ett skräpgäng mot Juventus. <laughs> det var hårt hård mot de stackars ungrarna men... Men det är ju också så här, liksom, jag vet inte riktigt... Uh, om jag är jättesugen på att spela Juvert i de här oddsen på vårt plan, men uh, jag tror bara att, jag tror att... Uh, jag tror att de vinner också, men men. Eh, mm. Nu fick vi för en oss en poäng mot Kiev där som vi satt men oss är i även skiten. Ronaldo lite. Är tillbaka nu också, eller hur? Eh, det och, stämmer. Var på bänken senast så att. Mm. vi vinner ju här, mm. men frågan är ju om man ska gå in och rota på de här tuffa linorna. Det, det är ju frågan åka till Ungern. De, de italienska lagen är specialister på att vinna 01 och packa och dra hem. Va? Mm. Så att det blir pass att spela Juve, det blir det. Ja, jag tror vi bara passar på den här matchen helt. Ja, man är inte jättesugen på att spela de här ungarna som, inte, som bara inte är bra liksom. De, de förtjänar väl egentligen att förlora mot Kiev. Det vart ett rött kort och sen vart det kvittering i slutet. Så att... Ja, det var lustigt alltså. Det var märkligt. Den kostade oss en hel del, gjorde den, men... ja men. Men vi har vi, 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 vi kommer, vi kommer, vi, vi tar, vi tar igen det på andra sätt. Ja, vi är exakt. Ja, nej, men det, vi, vi har en hel del idéer och, och eh, jag tror faktiskt att eh, Chelsea, även Chelsea vinner mot Rennes nu. Nu är det. Jag passar faktiskt på spel just nu, för jag tycker oddset är lite, lite tunt. Eh, minus en och en halv två gånger. Eh, det tycker jag är lite för lågt. Det är lite lägre oss nu också, så att jag tycker att vi, vi, vi väntar på den, men, men skulle du gå upp lite så där mot 1,85 minus 1,25 eh, eller 2,10 2, på minus och en halv, lite mer intressant. Det är ändå viktigt med de här punkterna liksom, i, i längden när man håller på med spel. Eh, mm. så jo, att, jo, jo men, så men, men Chelsea börjar trampa igång lite nu, eller? Ja, nu har de en uppsving här efter att man var lite skeptisk mot dem. Jag spelat mot dem i de två senaste matcherna här nu när de... mm. Visst gick ju i första push, men det var. Det var inte ett så särskilt bra. Nej, vänta nu, nu blandar jag ihop att Chelsea. Vi spelade Chelsea vann de min... senast ju när de vann mot, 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 mot uh, ryssarna. Uh... Ja, just det. I ligan. Jag blandar mm. ihop det här med... Däremot den. Det så kom sen... vi ju väldigt snett på, på Burnley. I ligan här, men... ja, ja. I ligan kom vi väldigt, väldigt snett, igen. Mm. Men eh, det har sett bra ut. Och de har ju de här spelartyperna. Alltså, alltså det är ett bra lag. Jag tycker Lampard ändå är mysig, liksom. Mm. Han eh, tuffar på med en bra mix av spelare som... Ha, det har lossnat, liksom. Eh, mm. Så att, så att eh, Chelsea, om, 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 lite tuff lina, men... men eh, vi följer upp det under, under tisdag och onsdag så får vi se. Mm, precis, håller med. Och eh, vi avslutar med Leipzig mot PSG. Mm. Här har vi Red Bull. Red Bull igen. Jag har faktiskt eh, väldigt svårt för att... Jag gillar ju inte Paris och jag tycker inte de har varit bra i år. Nej. Men han rullar ju på 77 spelare tänkte jag säga. Nu har de hämtat in förvarden från Everton. Liksom. Ibland undrar jag hur det är med värvningar fungerar. Liksom. Mm. För att spela forward i Paris kan inte vara särskilt svårt om jag säger så. Så har ja, är lite, fått de är lite roliga, PSG, för de har ha superstjärnor på vissa platser och sen har de lite gubbar de kastar in, känns det som. Ja, och nu saknas ju en del. Verratti är borta, Neymar är borta. Så ja, det är ju inte det här bara... laget med superstjärnor i alla fall på varje plats längre, det kan man ju säga att det inte är liksom, så att... Ja, men jag äm... tror inte bara att det är åka upp till Tyskland och hämta tre pinnar. Nej, jag, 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 jag är skeptisk alltså, jag... Ja, men jag tycker jag tycker att är för lågt på, på, på eller på Leipzig om man tänker på andra sidan då om man är sugen på mm. spel. Jag tycker att det är lite för. Eh, marginellt att spela eh, Leipzig och, och, och sen psg vill klia väl inte jättemycket. Man vill ju se att de kommer igång. Man, och så vidare då. Eh, det de var ju, ju faktiskt, faktiskt väldigt det. katastrof där mot turkarna senast, Det är ju faktiskt en väldigt, väldigt viktig match för de här två lagen alltså. Ja. Just. som United har ju plockat sex pinnar mot dessa lag. Mm. Och, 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 och har goda chanser att stå på 12 poäng om, om fyra omgångar. Mm. Så, så, Ja, den är jätteviktig. Jag vinner. Skulle, skulle Red Bull kunna vinna den här matchen då, då... är det nog tufft för PSG att komma tillbaka. Mm. Ja, just att det. Är en jätte, jättehäftig match blir det. Mm. Ja, det blir det. Och det här, det här kan mycket väl vara så att det är så här... En, en sån här skräll där, där Leipzig... Eh, har mer eh, hjärta i en sån här match helt enkelt och... och eh, jo, men jag vinner. menar, jag tänker mycket Leipzig från förra året, Benga Den här riden de hade i Champions League och... Mm. Eh, otro, imponerade otroligt mycket i många matcher. Eh, men sen tog det inte... stopp, vilka tog det stopp mot? Paris. Precis, och då var det faktiskt slakt i den matchen. Det var kvarten ähm, eller? Ja, precis. De blev de blev. De blev, ähm, de blev slaktade mot ähm, mot PSG tyckte jag i alla fall och då var det ju. Då stod ju PSG ungefär 1 och 80 Det var ju för sig, Det var ju för neutral plan och det är klart att det är att det är skillnad, men men. Ähm, mm, ja, ja, jag är lite så här. Äh, ja, det är intressant alltså. Det är intressant. Ja, skeptisk bara. 230. Liksom. Ja. men det, ja, jag vet inte. Ja, jag har svårt för PSG alltså. Ja, nej precis. jag gillar inte det, alltså, när det är så mycket osäkra faktorer. Jag vet inte riktigt. Jag, jag gillar inte PSG heller, men jag tycker att oddset är lite, lite lågt på Leipzig. Jag, jag, Ja, nej. Lurigt. Vad... Vad säger du? Ska vi vara nöjda där? Vi hade lite spel, fler spel på, på... Vi hade spelat nästan alla matcher på tisdagen här, vi får, får se. Men, men, men samtidigt så... Det kommer Idéer växer fram, så... Så mm. att det är möjligt att imorgon på streamen då, som vi kör mellan 20 och 0, att vi kommer komma på lite och uh, lite ännu lite fler idéer. Ja, ja, alltså, det är klart att sen rör sig och då ändras ju idéerna per automatik. Alltså, det, det är ju. Ja, uh, så att vi, uh, vi tar en... Det uh, får bli ett snack imorgon också. också. Mm. Uh, final var det såklart. De möttes, Leipzig och. Uh... Ja, det var semi. Jag undrar med. Jag... Mm. Men vänta nu när? Om det var semi. Mm. När, när slog de ut Atalanta, var det i kvarten då eller? Mm, precis. I den där matchen de gjorde i 90 liksom? Mm, precis. PSG, precis. Mm, och precis. Sen, de vände väl sista tio, eller så sista fem eller någonting, PSG? Ja, ja, alltså de gjorde ju inte. Men då, då, var, då var de ju bra, PSG var ju faktiskt bra där tycker jag, hela... Egentligen, även, även i finalen var de ju liksom minst lika bra som Bayern tycker jag. Eh, så där gjorde de ju väldigt så här, bra Champions League-spel, och det är inte så länge sedan menar jag, det, det är där, det, jag är lite rädd för att... Inte rädd, jag är lite rädd att gå emot dem till de här oddsen, så kan man säga. För att det är en potential. Sen, sen så är ju det här med Veratti, det här med Neymar, det är eh, två väldigt viktiga spelare eh, för det här laget. nu Jag vet att du inte gillar Neymar riktigt, men han kan ändå göra skillnad mycket liksom. Och, eh, ja, han kan göra skillnad åt båda håll. Ja, det kanske han kan. Det kanske han kan. Men, eh, pass säger jag. Ja. Härligt, men som sagt, då ses vi till veckan här och vi jobbar stenhårt in våra idéer så ja, ja, men, får ni så. ha en extremt fin vecka. Ha det gött! Ja, ha det bra!